Ah, yok. Get food, Thomas! Help. Önümde indi lan. Pep bakalım. Jag köpte den, men de kommer ju inte någon så här säkerhet på att det skulle komma mot tills någonstans moran. Och vad lärde vi oss detta om? Att aldrig ta lån av en ensam. Så jag tar efter den. Vad, ska vi sitta i brasan? Some people don't understand. Some do. And no man. Det är så jävla fint!